som Laurel 3 ungefär, va. Det ska jag gå imorgon. Där sitter alla och snackar ny musik, va. Ja, här har vi då Pet Sounds. Här ser de de skivor, va. Och fanzines. Tjena Pet Sounds, Peter. Hej. Common Paper, nytt fanzine. Brown på omslaget. Där. Vilka? Brown. Stor mottalare här. Konsertrecension.